Där. Åh, vad är det där? Hejsan! Vem är du? Hej, gulleplutt! Vad du vill låta så kul? Vad ska du komma upp någonstans då? Åh, jag vilser ju! Här, ja. Åh, titta, en katt! Åh, vilken sötis! Tabby slime! Hej hej och välkomna, jag är tillbaka från långuppehållet på dator. Och vi börjar direkt här med Slime Rancher! Jag har längtat och längtat och längtat och längtat så sjukt mycket att spela det här. Jag har sett andra youtubers köra det här och det såg så sjukt kul ut, så nu kör vi! Grunden är att jag ska hitta slimes och försöka få dem att släppa bajs, alltså. Så om jag gör så här, tar den här, skjuter ut den där och då får vi... Där har vi den! En sån här. Nej, fel. Åh, tack för det. Det här är en pink plorts som är basically slimebajs. Men jag tänker säga så, precis. Det låter mer professionellt att säga plort. Så, vi ska samla den här plortens och få dem att och då får vi nu ska jag säga där här, vänta upp. Så nu kommer vi och ta oss hit till den här lilla avdelningen. Och det här är en plåt collector. Eller nej, det är inte alls det, men man kan skjuta in plåt här. Boom, boom. Och då ser ni att den här lilla mätaren här med i vänster hörnet, pengarna är... Åh nej, jag har inga pengar. Eller plåtskans. Den höjs. Så, och det här är ett demo. Så jag kommer inte kunna savea någonting. Jag kommer inte kunna göra någonting speciellt. Jag kommer bara kunna visa nu. Sen så kommer jag köpa det riktiga spelet och köra en full let's play på det här. Men det här är bara för att visa vad det är och se hur långt vi kommer. Titta! Den är åt. Där kommer den till. Nej, inte du. Jag vill ta den. Nu tänker jag gå ut här. För här är det... Vänta. Vi gör så här. Vi går och tar den här. Så. Nu har vi den så. Och då ska vi ut här. Och till vildmarken. The Dry Sea Reef. Och här har vi lite mer plåts och lite mer slimes. Ursäkta. Så. Och vi ska inte ha för många. Vi tar tre sådär. För jag vill inte att det ska bli överfullt i vår. Ska se om det är bra sådär. Ja. Form. Casey. Ah, jag har fått ett mail. Nice. Men då skjuter vi in den här. Nej. Jag glömmer hela tiden att det är inte så. Men nu. Det här. Det här är en empty ranch plot. Och då kan man sätta in antingen en coral, garden, kopp. Ja, det är till hörnorna. Och silo, incinerator eller pond. Men vi ska börja med garden. För jag tycker att det är bra. Så när man har en garden får vi sjunk vår lilla mätare där. Så, nu kan vi ta och skjuta in saker här. Typ en morot. Och då kommer det växa. Och nu tror jag. Ska vi se här om. Vi tar. Slimepedia. Ranch. World. Var det att det skulle vara. En. Karta här någonstans. Jag fattar inte. Var är kartan?
Nej, vänta, han väljer. Nej. Jag måste se. Så. Others input audio gamepad. Nej. Ja, här. Nu ska vi se här. Jump. Flashlight. Radar. R. Slott. Screenshot. Backflash. Slampedia. Men det finns ju ingen karta. Eller här, är det mot i alfa-version kanske? Jag vet inte. Ah, ja, vi har ingen karta. Det ska finnas en karta, men... Okej, vad står det här då? You whacked a slime. Slimes are key to your success. Shoot slimes through the coral barrier into the coral and on the ranch. Ja, vi har en sådana just nu. Okej, nu är det. Så, nu är det. Sorry. Ska vi se här. You acquired a slime port. Ja, men jag vet redan allt det här. Snälla, måste jag göra den här tutorialen? Jag vet allt det här redan. Jag har redan visat er allt det här. Slime market, ja. Ni vet det, jag vet det. Så. Så, nu ska vi se här. Build a garden. Jag har gjort det. Måste ha en tutorial någonstans. Options. Input. Alltså det här är ju min testvideo som jag gör nu. Det är ju nästan inte själva... Oh! Det där visste jag inte. Nu ska vi se här. Vi kan väl börja lägga här, jag vet inte. Så det... Var det bra för er eller var det bra för mig? I don't know. Men har du gjort det här? Det här är Guard. Och det kan man ha olika uppdateringar och saker. Och det finns bättre jord, och så finns det sprinkler och så finns det skärsar. Den här är väldigt bra om man vill locka bort de här slimesen. Oj, nej. Det kommer slime som vill äta upp mina grejer. Okej, det här kommer inte funka. Nu ska vi se här. Vi tar low. Så, nu ska vi se här. Nu ser det inte så dåligt ut i alla fall. Och det här är min
pistol som jag har. Whack pack upgrade. Och då kan man få water tank, jetpack, heart module, power core och tank booster. Och det är om jag vill, och det kommer jag få lite längre fram i spelet. Och det här kommer inte funka heller. Oh, nej. Jag får höra på det lösta då. Ah, ja. Min dator är inte så starkt så. Så är det. Och det här är vårt hus. Om vi går in här så ser vi att vi har Star Mail. Och det här är Race and Share. Casey. Och det här är där vi får mail och sånt. Welcome to the far, far range. Och här kan vi också sova till det blir morgon. Så sover. Kom igen, väx fort där. Men vi ska väl gå lite på uppsiktsfärd här. Ska vi se här. Sådär. Så igen. Så att jag inte kan skjuta ut någonting av misstag. Varför har jag den här? Behöver ju inte så många ändå. That's about covered basics. Ja, titta. Lärde någonting där, bla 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 bla. Oh, titta där. Åh, vad är det där? Hej, Sam! Vem är du? Hej, gulleblutt! Vad du låter så kul! Där försvann den. Så mycket hjälp den var då. Wow, men... Seriöst, jag hittade en Lucky Slime i mitt första avsnitt. Och det här är bara demot. Okej, jag vet att det ska finnas en slime här. Titta där! Haha! Nice, nice, nice! Hej lilla gulliplut! Nu ska jag mata dig. Mm. Det gillar du va? Jajamensan. Ta de här. Pogofrukt. Okej. Okay. Slösar jag skit på honom då. Vart sjutton kommer jag upp någonstans då? Åh nej, jag vilser ju. Här, ja, ah, tur. Oh, titta en katt! Wow, vilken sötis! Tabby slime! Åh, oh, vad söt den var. Åh, oh, men titta, det är små kycklingar. Åh, oh, de är så söta. Chickadoo. Åh, oh, det är så söta. Och de piper. Ja, ni ser, det här är första gången för mig. Jag spelar här i alla fall. Sen får ni dra slutsatsen om jag är så professionell som... Åh, oh, ja. Där var det. Här är mer tabby slimes. Små katter. Oj, oh, shit. Kom igen, gilla mig. Jag vill ha dig. Så, nu ska vi hem och sätta in de här tabby slimesen i... Oj, hjälp, det började bli märkt. Men jag vet vad erfarenhet att det är inte bra att vara ute när det är mörkt. Oh shit. Ah! Nej, skada mig inte. Åh oh, nej, jag har inte någon stamina kvar. Ah! Åh. Oh. Mm. Kom igen, jag vill hem. Vart går den hem någonstans? Där är hem. Åh, oh, jag vill hem. Bort. Ah! Snälla. Åh, oh, jag blir så nervös när det... Så. Åh, oh, säkert. Jag har build a garden. Sluta med det där nu. Nej.
Nu ska jag se. Jag tar och... Vad om jag har tillräckligt med sånt här för att göra en till kvar. Nej. Jag måste mata de där fjättknopparna lite mer. Nu ska vi se. Tar vi den. Så. Ja, just det. Här ser ni på de här höger sida är det små pilar. Och de är alla uppåt. Och de kommer gå neråt vid en viss tidpunkt. Så om de går neråt är det dåligt. Då får jag mindre pengar. Och om de är ett streck så är det neutralt. Då händer ingenting. Nej. Kör gärna för någonting. Just det. Tabby slimesen. Nej. Ta den. Så. Ja, nu kan jag bygga en till sån här kvål. Men det ska vi nog göra innan vi har sovit lite grann. Så här kan man sleep until morning. Så då bara... Så. Sådär nu. Och nu har jag nästan fullt med carrots. Så där ska jag mata dem här. Så. Bajsa dem ut. Saker. Så. Men nu ska jag göra en annan quarrel. Där. Och sen kasta in tarbislansen här. Och de vet jag äter bara kött. Varsågod. Ah, nice. Så. Och jag ska ta och suga upp. Jag suger upp allting här. Alltså, inte så petig av mig. Så. Och sen så ska vi se om de... Så. Sådär. Så, nu ska vi se. Där har vi den. Den. Och så. Sådär. Nu är det där i hörna. Den får vara där. Nummer 28. Ska ta den. Så. Och då har jag två tabby slime plåt. Så jag ska kasta in här. Och 12 pink plåt. Och nu i sista minuten så ska jag säga så här att man kan faktiskt uppgradera de här. Och det kan man göra med high walls, music box, airnet, solar, shade för de som inte tål solljus, plort collector och autofeeder. Och det kostar 500, 425, airnet kostar också 425 och music box kostar 350 och den här var vår kostar också 350. Så, du har rymt. Det får inte du göra. Vad är det? Om du gör någon annan plåt. Svinn för min garden, din äckliga lilla sak. Gror fortfarande. Så, det var väl typ det. Och här finns det en litet labb. Och det kan man låsa upp sen om man har 10 000 pengar på sig. Så det var nog allt vi hade att erbjuda för den här videon. Det här kommer raderas när jag stänger av det här spelet. Så det här kommer bara bli ett avsnitt just nu. Så jag hoppas att ni har gillat det här avsnittet. Tumma upp, prenumerera, kommentera och givetvis gilla om ni tycker att det är kul. Så om ni vill se mer av det här så lämna en kommentar och tumma upp.
så mycket som ni vill, så ses vi i nästa avsnitt av någonting annat. Så ses vi. Hej då!